Det här är den nya fotbollsbussen som jag har gjort i ordning. Det är viktigt att få in ett flöde. Sen har vi många positioner som jag tycker ändå är viktiga att lyfta fram. Här längs kanterna har vi yttrarna. Du är med så långt. Härifrån kan man göra riktigt fina inlägg. Ja, eftersom att det finns fritt wifi på hela bussen. Ja, stolpe in som vi säger i branschen. En huvudposition så här, som styr leder det hela. Det är ganska genomtänkt, om man säger så. Och en fördel är ju att man kan ta bussen då. Bussen stannar här. Jaha, då är det väl här jag ska sitta då.